Altså, jeg I stallen 5 dager I uka. Jeg tror ikke jeg hadde vært den samme hvis ikke jeg hadde hatt hest, fordi det å virkelig ha et ansvar for et dyr som nesten 100% avhengig av deg, og selv om jeg ønsker at hesten min skal være så fri og altså, at det skal være så naturlig som mulig, så det jo nesten ikke det, fordi jeg har jo han på den stallen, det jeg som bestemmer at han skal få den og den maten, det jeg som bestemmer hva han skal gjøre. Det påvirker meg veldig mye at man hele tiden vet at det noen som trenger deg, for da blir man ikke sånn at man bare sitter og tenker på seg selv, og jeg synes det veldig fint å ha et vennskap til et dyr, fordi det veldig givende. Liksom musklerna ordnar sig inte så här symmetriskt och mjukt som boaormar, utan det blir så här lite sitt, stå häst. Bra! Å mestre noe med hesten, det veldig, veldig fint og gøy å kunne kjenne at for eksempel jeg får til noe uten vold, eller uten at det skal være noe harde hjelpemidler på banen, eller at jeg I skogen og kan bare slippe hesten og la han galoppere uten å være redd. Så jeg vet ikke helt hva det som gir mest, om det vennskap eller det alt. Vilket otroligt, ja, nu först slapp ni undan. Inte förrän jag släppte tonusen och släppte fram handen så förstod hon, jaha, okej, det här som rasten. Jeg jo lederen til hesten, men jeg vil jo ikke være en leder som ikke viser hensyn, og jeg jo vennen til hesten min. Jeg din venn, jeg trenger ikke å ha noen makt over deg. Konkurrerer du? Nei, jeg konkurrerer ikke. Altså, jeg har vært ute og startet, og jeg synes ikke at det blir bare negativt, fordi jeg blir ikke verdsatt for at jeg og hesten faktisk har en god opplevelse, at vi bare vil komme oss gjennom det, og at vi har det gøy, og vi mestrer noe sammen. Og så blir man plutselig sånn, åh, jeg kanskje kan vinne, fordi man får sånn der kick der ute, og så bare jeg mister helt fokus, fordi jeg synes det mye bedre å kunne mestre ting og ha det gøy og bra sammen med min hest hjemme og på disse kursene, for da får man utfordre seg på en annen måte. Jag utbildad reitvart FN. Jag växte upp på ridskolan I Sverige. Jag red som arbetsjockey på TV Galopp en tid och fick prova på det här med fart. Så jag har sett olika delar av hästvärlden och sen kom jag till Tyskland I 18. Jag hade förmånen att lära mig rida av gamla kavallerister helt enkelt, som ju var väldigt noga. Alltså det var ju hästen först, det fanns ju inte något rida en häst svettig, då fick man ju rida den torr också eftersom det inte var så att man bara la på ett täcke och åkte hem. De var fälttävlansryttare och då har man en tanke kring hållbarhet, utbildning, säkerhet, man ska kunna lita på sin häst. Den ska också få tänka själv så att den går I 3 gångarter, så att den är trygg att rida ut med, så att den går att hantera och blir stark och mår bra av att ridas. För det är ju inte riktigt så att hästen är gjord för att ridas på. Sen I mötet med eleven så blir det lite grann, vilken väg behöver jag som ridlärare gå för att guida eleven till att kunna göra det här med sin häst. I teorin är det väldigt enkelt. I praktiken så stöter jag då på hinder, rädslor, gamla lärare-elevsituationer som spökar och gör det svårt, och stressfilter som gör att mina ord inte kommer in för att eleven är rädd eller vill vara duktig eller prestera. Och så har jag en häst också som har erfarenheter av den här situationen, som kanske blivit stressad eller pressad eller rädd. Sen vet jag givetvis hur en ryttare bör sitta, eller hur en ryttare är mest följsam, eller hur en häst behöver gå för att komma till sin kraft. Men vägen dit vet jag aldrig förväg. Den utforskar jag på nytt varje gång, med min erfarenhet, med min utbildning I botten. På grund av att hästen min har haft en tidigare fortid som Västernäs, så var jag förfärligt stressad när jag köpte. Och med den här typen ridning så har vi äntligen funnit vägen vår att gå då. Att det är roligt och behärska och ingen våld och tvång in I bilden. Jag har varit borti lite som forskjellig, och mycket av det vill jag aldrig någon gång tillbaka till. Fordi att det blir för mycket våld. Det är för mycket, hästarna blir tvunget in I en ramme och
redd på utstyr som voldelig, synes jeg. Da synes jeg ikke det blir riktig når vi kan ha samspill med hesten. Och bryta av till trav och gå in på den. Bra! Fint. Och så fortsätt trava. Fint. Lätt i handen. Lirka. Ja, du är fin. Fint. This is a new horse. Lätt i handen nu. Bromsa den inte utan gå upp i din avstacka. Sån! Yay! Bravo! Fina! Det är så kul att få vara med. Och du också. Fantastisk. Ja, skoj. Bra. Nei, altså vi har jo jobbet lenge, men løsnet egentlig med den her longeringstreningen som vi begynte med i fjor. Som Kristina har fortalt oss. Hva det den gjør? Ja, den styrker jo hesten så hun ikke henger på den skulderen som de henger på. Og hun har blitt rettstilt og like sterk i begge sider. Det er helt fantastisk. Og bare kunne gå ned til skritt etter noe sånt, det har jeg aldri gjort før. Herlig. Jag hade en häst som var väldigt rädd, som man hade forcerat ganska mycket och inte riktigt förstått bakgrunden till beteendet, och det uppstod ju farliga situationer hela tiden med honom. Inte att han var elak på något vis, men att han förstod inte. Och det tog sig uttryck i att han skenade och Göran lav och gjorde mig väldigt illa i en olycka, och jag blev väldigt rädd. Hon har ju en fantastisk förmåga att se personen och hästen där den är. Hon tar in väldigt mycket. Hon noterar så mycket icke-verbalt hos både människan och hästen, som gör att man känner sig helt trygg. Och jag gick ju sedan hennes utbildning och vi fick rida andra hästar, och det var ju klart att det triggade ju min ridrädsla med andra hästar. Men hon såg den, och hon kunde ge mig stöd på ett sätt utan att jag tappade ansiktet, eller jag kunde få utforska det inom den comfort zone som jag var van vid. Det var inte så att hon pushade på någonting, utan hon var väldigt tillåtande. Det samspelet du behöver hitta, Pernilla, att du känner att ytterhand in i skänkel har något gemensamt. Satellithanden. Olyckan var 97. Då skenade min häst rätt ner för en ravin, och jag fastnade i stigbygeln och släpade efter och skalades av mot en gran. Jag ville min nacke och min axel. Den fick en nervskada, och det var ju ganska jobbigt. Jag fick ju leva med smärta ganska länge, samtidigt som jag jobbade som sjukgymnast. Jag tog väl inte riktigt på allvar, men jag lärde mig efter ett tag hur jag skulle hantera det. Med Kristinas hjälp så fick jag ju faktiskt rida in min häst på nytt. För hon såg ju att det var ju inte färdigt. Han var ju inte med. Han var sutten på, men han hade nog inte förstått så väldigt mycket. Mitt i denna process så blev jag medveten om kunskap jag hade som jag kunde använda mig av. För jag var van vid att inte jobba verbalt. Utan det följer sig väldigt naturligt att jag kunde läsa av hästen med kunskap jag redan hade. Och det var ju en väldigt häftig process. Och den förde ju både mitt yrkesliv vidare och min samvaro med hästar. Skritt! Vänd till höger, håll emot till vänster tygel och peta till han med spöet på högersidan. Flera gånger, mer. Bra, klapp! Och trav. Kom, trav. Bra, raka mankan. Nu blir han springig. Ja, det. Han har inte gått fram än. Och peta på rumpan mer. Han ska vända runt rumpan mer. Ha! Yay! She did it! Klappa honom. Han börjar kanske gå fram lite nu. Han är inte springig. Håll om, låt han puffa på. Det är det här vi behöver för att svänga. Stoppa honom. Och så runt med rumpan nu. Runt med rumpan. Tack Eva-Lena. Thank you. Och så skritt. Så det är lite så här. Ananas. Kom igen. Så där får man inte göra. Då får man skicka runt andan. Och så är det lite softness and mjukness. Ja.
ingen rörelse, Eva-Lena, och det är framåt. Och allt det vi får framåt ska vi inte bromsa, vi ska bara forma det. Är du med? Ja. Så att nu förstår jag honom lite. Han får inte gå fram och han kan inte stanna. Nu rör han sig genom hela kroppen. Nu är han liksom free spirit, free body. Bra! Ja. Det där gillar jag. Mitt i ösregnet, Eva-Lena, så är han glad och rör sig. Där! That's my pony. Shit, pommes frites. Bra! Herregud. Ja, men titta på honom. För 2 år sedan så var jag med som fotfolk. Och nu kände jag att nu vill jag vara med. Framförallt så är hon ju hon utstrålar ju sån positivism. För jag känner att hon får mig att förstå, jag klarar det här. Det kommer att ta lite tid, men jag kommer att klara det. Och det är viktigt för mig. För det är många gånger som man känner, nej, jag ger upp det här nu. Nu har jag provat så mycket och nu... Men det får inte hon att känna, utan hon får mig att känna att det här kommer jag att fixa. Och så, det hjälper inte att bara hålla yttertygen, Eva-Lena. Du måste få runt rumpan. Jag har stall hemma då. Vi är bortskämda så vi har både ridbana och ridhus. Jag tycker om att rida med mjukhet och med enkla hjälper och jag vill att hästen ska jobba genom ett samarbete. Den största belöningen är när jag sitter av och hästen vänder mulen i min mage och tittar på mig med goda och nöjda ögon, ungefär som att det här gjorde vi bra. Ja, hon ger ju mig redskapen till att få min häst att arbeta. Hon är ju mina ögon. Ibland är det inte så lätt att känna och veta vad man ser eller veta att det man känner är rätt. Och hon jobbar ju mycket med att bygga mitt självförtroende, att jag ska tro på vad jag känner. Jag hade en ganska svårriden häst före Sigge så att då tappade man ju mycket självförtroende och han var väldigt svår och sen visade det sig att han hade en skada på halskotorna så att han hade stora balanssvårigheter och det var därför han blev så rädd. Kristina är ju alltid positiv och alltid glad och får en alltid att prestera lite till så. Och hon är ju noga med att man ska kunna arbeta med det själv hemma. Och stopp, lång tygel. Vi stoppar där. Jättebra.